Just Rosalie Olsen kliver ner mot Tom Nilsson. Tom Nilsson också målskytt förresten. Och titta här, friläge! Manuel Lågren 1-0 Djurgården! Oj, vilken start! Smakstart är ett understatement. 44 sekunder. Ja, men hejsan hoppsan, vad fort det går. Spelvändningen kommer. Här kommer friläge. En Kristoffer Edo, titta plockanden. Mantas Armalis. Han siktar upp mot plockanskrysset. Ja, vändning på nytt. Och sen får han in den där pucken. Nardella är den som ser till att bara trycka ut sin motståndare. Och så in framför kassen där Bergfors försöker en och två gånger att få en kontroll och kunna slå in den på volley. Nardella mot Dick Axelsson. Titta på den passningen! Jesus! Han öppnar gatan för Rakhshani. Ska titta på urspelen nu i Djurgården. Åh, här har vi en bra vändning igen. Bra läst. Och vi bort det där. Men det blir ett direkt skott i mål. Det kommer ingen passning. Och så kommer kontringen. Här är det Holtz. Eklund finns med. Eklund i mål! Det kom kontringen. Djurgården är vinst varje gång. 4-0 när Frölunda trycker på. Det är på något sätt så... Oj, oj, oj. Grönlund. Pucken är svart. Men nu är den för Djurgården. Och det är mål! För Djurgården gör mål på allt! Strandberg tar den när Grönlund går vilse med sig själv. Det är 5-0. Skott i mål! Skott i mål! Det är 8.53 kvar. Vilken Kalle kanon! William Eklund, titta hur han smyger förbi. Att det kan se så lätt ut. Tillbaka för Holtz! Och han gör mål! Titta, klapp, klapp blir det. Ungtupparna spelar ju skjortan av motståndarna. Här kommer möjlighet. Norlinder, han gör en dragning. Han ligger på knä. Men vilket mål! Vilket mål! Han har tappat balansen. Han glider fram på knä. Han fortsätter dribbla. Och gör ett mål som är ju löjligt vackert. Och så jättemöjlighet för ett tredje mål i matchen av Alexander Holtz. Ja, där, han får ett superläge igen. Ungefär ett sånt läge som han har när han gjorde målet. Och det är Eklund som plockar upp pucken efter kanten. William Eklund. Stark igen när han håller undan. Och, sen, och så flippar han fram en perfekt passning igen. Det är samma sak här när Patrik Karlsson. Men titta, skridskoåkningen! Och räddningen! Norlinder är ute och åker. Och så kommer nästa läge. Men Norlinder åker ju skridsko som... Alltså, vilken skridskoåkare! 20 sekunder ytterligare. Spel 5 mot 4 för Djurgården. När Strandberg får upp en gata. Stolpe in. Strandberg är tvåmålsskytt.